Tony Sabel, huvudtränare i Crayf Hockey, välkommen. Tack. Nu med lite distans till höstsäsongen, vad är dina tankar om den? Ja, men vi hade ju som målsättning att ta oss till Allettan och det gjorde vi. Och det var ju lite turbulent delar av säsongen där jag var tvungen att åka hem och Justerin kom in och jag kom tillbaka. Och så jag har sagt till killarna att betyget för deras insats under grundspelet för att ta oss till Allettan, den är mycket, mycket höga betyg. Och nu är vi där och vi har slipat på lite detaljer och jag tycker att allting sitter. Från och med nu kommer det handla mer om vad varje individ kan prestera och vilka beslut man kan ta på isen. Och jag tror att når vi vår fulla potential så kan vi vara med och kriga på de allra högsta platserna. Är det några moment i spelet som du kommer ändra på nu när det är Allettan eller kommer du köra likadant som i grundserien? Nej, men alltså, nu har man ju haft grundserien på och märkt vad vi har hunnit sätta och kanske ta bort vissa saker eller lägga till en och annan sak. Men det mesta sitter och vi behöver bli snabbare i spelvändningarna i bakplan. Där tycker jag att och där har vi pratat om och där har vi förändrat ett par saker. Annars så tycker jag drivet mot mål som alla pratar om, men det är där matcherna kommer att avgöras. Våga sticka in näsan, våga slå sin gubbe in på kassen. Och det är de här enkla grejerna, annars ska allting ska göras med hög fart och hög kvalitet. Tycker du att laget och spelet har utvecklats så som du hade förhoppningar på? Ja, det tycker jag. Jag tycker många har tagit stora kliv. Det var många som skulle göra sin första seniorsäsong här. Och det har haft en hel del utlänningar som ska anpassa till svensk hockey och den stora rinken. Så jag tycker att vi har utvecklats en hel del, det tycker jag. Till det positiva. Så vi får ju se lite vad... Jag har hela tiden sagt att vårt potential ligger framför oss genom att vi är ett helt nytt lag och ett ungt lag. Så att det ska bli intressant att se vad vi kan ta det här. Slutligen, hur känns Crayfs chans att hävda sig i Allettans övriga? Mycket goda. Men vi har tagit fjärdeplatsen i en mycket tuff serie och jag tycker att det är där någonstans vi ska sikta på att vara också. Tack så jättemycket. Tack.